En man med en fullproppad matkasse ringer på dörren hos en granne. Öppna gör en kvinna som stödjer sig på en krycka. Leende tar hon emot kassen. Om krisen eller kriget kommer är det viktigt att vi är vana att hjälpas åt. Du är viktig för dina grannar. Och ja, för hela landet. Du är en del av Sveriges beredskap. Läs mer på dinsäkerhet.se.